du sauvegoute et du pig. Är jag jobbig? Du ser så pigg ut, älskling. Hej! Hej! Hej, snuttepluten! Hej! Hej och god morgon. Klockan är typ 9, tror jag. Jag gick upp vid 6:30 och somnade 4:30, så jag är skittrött. Idag är det i alla fall onsdag. Och jag tänkte påbörja en vlogg, för att det var länge sedan. Men jag har inte direkt några planer. Som ni såg i klippet innan så är Tobbe här. För att han jobbar, eller har jobbat helg så att han är ledig. Så att han är här nu, så att det är kul. Annars är jag skittrött. Men i alla fall, han ligger och sover och jag ska iväg till psykiatrin nu. Som tur är så har psykiatrin flyttat så att de ligger typ, vad kan det vara? 200 meter härifrån typ. Så att, ja, det är skönt. Men i alla fall, så jag ska till psykiatrin nu. Sen får vi se vad som händer. Kanske att vi ska ut i skogen och plocka svamp. Och sen måste jag klippa den här gardinluggen. Vi får se vad som händer, men jag tänker att ni får följa med. Men först psykiatrin. Bara en halvtimme sena. Good job, psykiatrin. Jävlar, min låda. Hej igen, nu är jag hemma från psykiatrin, eller ja, det var flera timmar sedan. Jag satt och väntade på dem i 40 minuter. Och sen så kommer det ut någon och frågar om jag väntar på någon. Och då sa jag det att jag har väntat i 40 minuter på, ja, med hon jag skulle träffa. Och då sa de att hon var sjuk. Och ja, men de sa typ, nej, hon är sjuk, har inte hon ringt? Jag bara nej. Så att jag var där typ förgäves, eller man ska säga. Men jag fick träffa en annan person och det enda vi typ prata om. Jag var där typ 5 minuter och det enda hon sa var typ, ja, ah, men då får vi boka en ny tid till den du skulle träffa. Så det var typ allt skit dåligt när jag gick upp så tidigt. Nu i alla fall sitter vi i bilen. Vi sitter i bilen och ska åka till Norrby, alltså min mormor och morfars gamla hus och skog där borta, och plocka svamp. För mamma och jag var där förut och plocka svamp, så det fanns faktiskt lite. Så vi ska plocka svamp som skogsmullar, eller hur? Mm. Så nu ska vi åka. Ta på musik. Vi hörs sen. Plocka svamp, är du redo? Ja. Har du... Nej. Har du pappas stövlar? Ja. Tobbe fick låna pappas stövlar. Jag har mina egna. Så nu är vi i skogen. Alltså jag älskar skogen. Blir man inte typ... Jag låter töntig, men blir man inte lugn? Alltså jag älskar skogen. Vad sa du? Det blir lite stäcksugen i skogen. Jag vet inte vad du säger. Jag blir lite sexstugan. Blir du pilsk? Ja. Men Tobbe. Nej, men vad heter det, ärligt. Alltså jag trivs så jävla mycket. Jag skulle vilja bo i skogen, alltså i naturen. Ja. Och jag älskar det här att man kan plocka... Ja, oh, nej. Jag älskar det här. Men akta, för det är mycket vildsvin som har varit här framme. Bara så att du vet. Ja, ja. Så nu ska vi plocka svamp. Och kanske bär. Det finns mycket lingon. Och lite... Det har varit dåligt med svamp och blåbär och sånt. Men det finns en massa lingon här, vet jag. Men sen så när mamma och jag var här sist så fanns det faktiskt ganska mycket kantareller. Så nu ska vi försöka hitta svamp och kanske bär. Men det har jag plockat så mycket. Så mest svamp. Ja, ni får hänga med lite här i skogen. Alltså jag älskar skogen. Så mysigt, så här trolligt och gosigt. Hej, hej Tobbe. Nej, men jag älskar... Alltså jag blir så lugn i skogen. Jag skulle säga att jag skulle ha en liten stuga här och bara bo för mig själv. Gud vad gosigt. Gå inte för långt bort nu Tobbe, för man hittar inte ut till vägen sen. Måste hitta till bilen bara sen. Du är ju redan borta ju.
häromdagen. Jag kom på att jag aldrig avslutade vloggen eller videon. Så jag tänkte göra det nu. Och nu har jag precis duschat. Det är 10 på morgonen. Och jag vet inte varför det är så mörkt. Jag vet inte om typ min kamera har fått någon smäll eller sådär. För att det är jättemörkt. Fast jag har liksom på... Alltså jag har ljusat upp till max. Och det är ljust ute. Och jag har lampa. Alltså det är ljust. Men inte i kameran. Jag fattar inte. Jag hoppas den inte har gått sönder bara. I alla fall. Men jag skulle bara avsluta den här videon helt enkelt. Ja. Så jag hoppas ni gillade den här lilla svampplockarvideon. Jag vet inte ens vad det blev av den, men någonting. Jag hoppas ni gillade den i alla fall, så hörs vi i nästa video. Puss!